Här grips Edvin är misstänkt för morden på Tor och ann kristin Lekander i Mantorp i Östergötland. Det var förra sommaren som paret Lekander hittades brutalt mördade i huset i Mantorp. Ett inköp av silvertejp avslöjade Edvin Gyllensvan efter att polisen kopplat ihop kvitton med tejpen som användes för att binda fast paret Lekander. Småbarnspappan från Västergötland hade tankar om att göra det perfekta mordet men undersökningar har visat att han inte lider av någon allvarlig psykisk sjukdom. I rättegången har tingsrätten slagit fast att det var Gyllensvan som är skyldig till mordet. Men han nekar fortfarande till att det var han som mördade paret Likander.